För alla er som har varit på konferensen tidigare så vet ni att jag alltid brukar ha med mig en person vid min sida de här dagarna. Och den här gången så frågade jag en dam som det tog kanske 2 veckor innan hon förstod att jag faktiskt var seriös i min fråga. Men sen när hon väl förstod att det var allvar när jag frågade henne så var det ganska lätt att övertyga henne. Så jag säger välkommen upp på scenen till en av grundarna av Babyshop, Linn Tagesson. Hur känns det här? Ja, men det känns jätteroligt. En jättestor ära. Jag har ju suttit i publiken och varit så här coolare med att stå på scen och dela med sig av sina historier. Nu får jag vara här och det känns jättestort och kul. Mm. Jag vet att du har varit orolig för en sak inför de här dagarna. Ja, alltså jag är ju värdelös twittrare. Det är ju inte min starka sida, ska jag säga. Så sa jag så här, men du tar ju hand om Twitterkontot. Ja, jag tror att jag har något Twitter. Men alltså, du menar min egen? Ja, men alltså, du får bara logga in och fixa det där. Jag var så här, fråga efter lösenord, för jag hade visst ett Twitterkonto någonstans där och så fixade jag lösenordet. Och sen så visade det sig att jag hade faktiskt 6 följare. Nu har jag 7, för Sara har varit så ödmjuk att ställa upp. Så du kommer nog få ganska många följare efter de här dagarna, kan jag tänka mig. Det är ju så här att för att man ska förstå vad du kommer ha för fokus de här dagarna så ska du visa lite bilder på vad ni har gjort. Och det vi ska poängtera det är att det är det senaste året. Det är alltså inte hela Babyshops resa utan bara det senaste året när man ser allt ni har gått igenom. Så du kan väl börja visa dina bilder. Ja, jag har sagt till Sara att det har varit ett väldigt, väldigt händelserikt år. Och det kommer bli tufft att få in det på 5-7 minuter eller vad jag nu har. Så att det är bara att hålla i hatten så kör vi. Ja, här klickar man kan inte fungera. Nästa bild. Där har vi den. I maj 2013 så tar vi in en extern vd på bolaget. Det är Magnus Fredin. Och det var ju min man, Marcus Tagesson, som var vd tidigare. Och nu är det lite märkligt Faras man med vd på Babyshop. Magnus kom ju som kanske några av er vet ifrån Klarna, från leverantörsledet, rakt in i e-handeln. Han hade kostym och han var välkammad, hade pondus, välvårdade naglar. Och det här skrattar vi ju lite grann åt så här på Babyshop. Vi säger, undrar hur länge de kommer ha kvar kostymen, för vi vet att e-handlare inte så fina och välklädda som Magnus var när han började. Men han förstod väl ganska snabbt att kostymtiden var förbi och att man som e-handlare, precis som jag sa, måste ta i med hårdhandskarna. Och kavajen byttes snabbt emot snickarbyxor och flis. Jag är jätteledsen för att jag sa, men jag hade blivit gifta. Ja, det var en fin man, snygg man ni rekryterade där. Så Magnus började alltså 2013 och han firar alltså nu 1 år på andra sidan. Och jag tycker att han är väl värd en applåd, för han har gjort det väldigt bra. På försommaren så hittar vi en perfekt lokal i Stockholm. Vi kan inte sluta tänka på den. Och vi har ju tidigare inte haft någon fysisk butik. Utan som många e-handlare vet så är det tufft att få in märken om du enbart har e-handel. Fysisk butik är det mycket lättare. Och speciellt, ja, i alla fall för oss i barnklädesbranschen, har det varit helt omöjligt att få in sydeuropeiska tunga varumärken till portföljen utan fysisk butik. Så att, vi tänkte, vi hugger den här och nu kör vi bara. Så lokalen dök upp. Vi tog den och med kontraktet på vår nya stora lokal i Sturegallerian i Stockholm. Nyss påskrivet så reser jag och Elinor Rundgren från inköpsavdelningen till Italien för att ro hem de här tunga exklusiva varumärkena som skulle bidra till en bra onlineförsäljning. Men det hela börjar ju med en nödlandning strax efter start mellan Zürich och Florens, vilket gjorde oss väldigt ödmjuka inför livet. Det var typ det värsta jag någonsin varit med om och vi var inte så jävla kaxig. Men det visade sig att det här faktiskt skulle hjälpa oss att ro hem varumärkena som vi inte trodde att vi skulle få. No way! You really had to do an emergency landing. You have to meet our boss and tell the story. Ja, jo, tack. Det går väldigt bra. Så att det gjorde vi. Och det var ju väldigt viktigt för dem då att vi hade de här exklusiva, för att få in de exklusiva märkena, att vi hade fysisk butik. Det hade vi ju, men vi berättade inte så jättemycket om att den såg ut så här vid tillfället.
Där har vi den. Utan det försökte vi hålla lite tyst. Men faktum var så här att vi lyckades faktiskt ro hem. Roberto Cavalli, Chloé, Little Mark Jacobs, Fendi, Versace, Stella McCartney och Burberry. Tack vare en nölandning, ett snyggt spelat spel och en butik på ett A-läge i Stockholm. Så gjorde det bra. I samband med den nya butiken så lanserade vi också en ny sajt. Lite mer content, lite mer användarvänlig för att följa upp den här nya strategin som vi körde på Babyshop. Och Babyshop TV är ett bra exempel på det. Jag ska visa en liten film. I augusti så öppnade i alla fall den här butiken i Sturegallerian. Nu såg den ju bra ut. Och det blev uppmärksammat. Det var mycket kändes här där. Och det blev en kickstart för butiken direkt från början. Så det kändes jättekul. Jag vet att det går fort. Men liksom 5 minuter det här året. Det är crazy. I oktober så förvärvar vi Oi Design. En annan spelare i barnklädesbranschen. Göteborgare. Och vi försöker då få ihop allt det här, 2 bolag med personal och olika affärssystem och olika plattformar. Och sen är det här, vi ska ju bara flytta över lagret till våra befintliga lokaler och känner att det får inte plats. Vad ska vi göra? Så att vi bestämde oss rätt snabbt för att vi måste flytta. Så på loppet av 3 månader påbörjade vi och genomförde en flytt till större lokaler för att kunna slå ihop de här 2 lagren. Flytten gick till Jönköping. Det var en extrem utmaning som sagt att få ihop det här. Vi tyckte vi hade mycket att göra som det var, men sen är det också det här. Vi hade lite samma varumärken i ett par stycken. Och någon hade kommission, någon hade en rabatt. Och hur skulle vi då lägga ihop ett lager till ett med ett och samma värde? Där 1 var kommission och 1 var rabatt. Alltså det var så mycket problem som dök upp hela tiden under det här. Så jag förstår inte hur vi lyckades. Men nu rullar det faktiskt på rätt bra. Och efter de här små projekten som vi genomförde så fick vi fira lite grann. Det var nämligen så att Babyshop fyllde 8 år den 29 april och vi hade ett erbjudande 25% rabatt på hela sortimentet. Vi slog rekord all time high och vi sålde lika mycket på en dag som vi inte så länge tidigare sålt under en hel månad. Så att det var jätteroligt. Och sen i förra veckan så vann vi också årets e-handel på Retail Awards på Cirkus i Stockholm. Så sammanfattningsvis, Sara, för att svara på din fråga så måste jag verkligen läsa innantill nu. Vad vi har gjort på ett år eller typ 11 månader eller det. Vi har anställt extern vd, vi har öppnat fysisk butik, vi har lanserat ny sajt, ändrat grafisk profil, lanserat Babyshop TV, dragit in en drös nya varumärken, köpt bolag, flyttat lagret, vunnit årets e-handlare på Retail Awards och mer än dubblat omsättningen. Fantastiskt. Jag nämnde den att ni har tagit in Magnus och ni tog också in kapital, så att man kan säga att ni är 3 stycken som för Babyshop framåt nu. Och alla som känner då både Magnus och Marcus och dig, så tänkte jag att vi skulle hjälpa publiken så att de vet med några snabbfrågor vem som ett påstående stämmer in bäst på. Så du får bara säga ett namn nu. Ja. Vem är mest orolig inför styrelsemötet? Magnus. Om personalen fick säga vem de gillar bäst av er 3, vad skulle du säga då? Mig. Vem skaffade ett Facebook-konto först av er? Marcus. Vem av er prenumererar på alla konkurrenters nyhetsbrev? Magnus, Marcus, Linn. Vem kan logistiken bäst hos er? Jag kan familjelogistiken bäst. Ingen annan kan nå logistik. Det är därför vi har lagt ut den.
Vem kan SEO bäst hos er? Marcus. Vem kan räkna bäst? Magnus. Vem tränar mest? Magnus. Vem av er bäst på inköp? Jag. Vem planerar sin semester i Excel? Magnus var först, fast nu gör jag också det. Vem blir utslängd av ur proffsköket av kocken när ni lagar mat med personalen? Jag. Vem vinner på lotto? Marcus. Ni gillar barn alla tre, men vem gillar barn mest? Magnus. Den som inte har några barn alltså. Ja. Vem städar köket med plasthandskar och starka skurmedel? Magnus. Vem blir fullast när ni kör femkamp på Gröna Lund? Ja, det var inte jag. Bra, då känner vi Babyshop och då tycker jag vi sätter igång. Vi går och sätter oss. Ja. Jag går upp.